Jag heter Anders Nilsson och jag sitter med Anna Ogel utbildningsansvarig på Ro, och Vi ska prata lite satsning integration med häst Malmö 2017. Anna. vad är detta för någonting? Det är ett projekt som vi har startat ihop med ATG, där vi ger barn och ungdomar chansen att prova på hästar och travsport. Och det är framförallt för ungdomar som skolan eller vi tycker behöver hitta på någonting annorlunda. Eller få träna på sitt språk eller umgås med hästar och andra vuxna. Och eh, även tillsammans, lite grupparbete och teamwork. Idén från början, vem kommer den och var kommer den ifrån? Det är Jägersros idé. Och vi har ju kört det här projektet tidigare med andra olika skolor under en ganska lång period, även om vi har haft uppehåll lite då och då. Men sen kom ATG in i bilden och ville vara med och sponsra det här i och med deras drömfond som de har avsatt pengar till. Just den här grejen är i alla fall första gången då, har jag förstått rätt? Ja, det kan man säga. Eh, hur länge har de pågått då? Eh, det är sju veckor och idag ska de köra final med idealtidskörning där man har en förutbestämd tid på en viss distans som de ska tävla tillsammans med och se vem som kommer närmast den här tiden. Och så får de lite priser efter det. Vilka åldrar pratar vi? Eh, det är högstadiet, eh, flest sju och åtta. Vilka skolor pratar vi om? Nu har man själv anmält sig eller har ni hittat barnen som är med här, eller hur har den processen gått till? Jag har vänt mig till många olika skolor i Malmö och fick bra respons från Augustenborgsskolan och Munkhätteskolan. Och idag är det Munkhätteskolan då som ska göra sin final. Final just för vårterminen då, är det samma elever som fortsätter till hösten eller hur ser det ut? Är det nya grupper som kommer hit då? Det kan bli nya grupper men det kan vara kanske samarbete med samma skolor. Men det får vi se lite när vi kommer till slutändan här. Du styr ju som utbildningsansvarig, men du tar hjälp av din, din personal. Vem är det? Det är Ida Ottosson och Cecilia Gustafsson som har jobbat med mig i det här projektet. Och det är de som har hållit kurserna då och haft kontakten med eleverna för det mesta. Och vad har de att säga om det? Ja, men de har tyckt det var roligt att se utvecklingen. För att det är många som inte ens har sett en häst på nära håll och har varit väldigt rädda. Som nu sitter här ute och kör och borstar hästar och tar hand om hästar. Så det, det tycker de är roligt. Har ni hunnit utvärdera projektet? Nej det har vi faktiskt inte gjort. Men vi pratade lite grann idag och just att se den här resan med ungdomarna. Det är ju det som är lite roligt. Ungdomarna som är här just nu då, kommer någon av dem fortsätta på ett annat sätt just på sig inom travet? Är något som du vet? Jag vet om att det är två stycken som är intresserade av att fortsätta vidare. Så vi får framtiden utvisa. Okej då, vad händer mer exakt idag när det är sista för den här terminen? De kommer hit idag och byter om då. De har ju fått lite speciella kläder också som de har. Sen ska de hjälpa till att sela på och ut och värma upp lite grann och få sina tider och provköra lite och se hur det känns. Hur temporna känns och lite så. Och sen ska de då få tävla i den här grenen då, idealtidskörning. Sen blir det avslut och ta hand om hästarna och sedan blir det fika lite trevlig avslutning. Det låter hur trevligt som helst! Ja men det tror jag! Ska vi säga någonting till om drömtravet innan vi slutar? Ja vi kommer ju ha en liten utvärdering och ett en slutträff kan man säga under derbyhelgen där de här ungdomarna som har varit med i projektet kommer bli inbjudna tillsammans med sina föräldrar och delta i något evenemang som inte är förbestämt men det kan vara lite mingel och så en presentation av drömfonden då från atg sida och även inslag från hur det här projektet har löpt. Låter fantastiskt kul Anna, tack så mycket för pratstunden och tack för all information och fortsätt lycka till med projektet. Tack så mycket.